Jag tänkte att studenterna kunde ha en gruppdiskussion inför grupparbetet. Därför går jag till diskussioner. Och så startar en ny diskussion här på knappen. Jag klickar i tillåt svar i trådar. När jag gör det kan studenterna lägga riktade kommentarer som grupperas i en undernivå. Och om jag inte gör det så läggs de efter varandra i kronologisk ordning. Och här är det viktigt att jag klickar i gruppdiskussion eftersom det just är det. Och då ska jag välja den gruppsammansättningen som jag skapade innan, som heter projektgrupp i det här fallet. Jag sätter inga datum här när det ska bli tillgängligt eller när det inte går att diskutera längre, utan jag trycker spara och publicera. Och vad som händer då är att min inledande text för hur de ska tänka när de ska diskutera kommer in i varsin diskussion under varje projektgrupp. I översikten ser min student Bertil att det finns en ny diskussion i kursen. Alla grupper som Bertil är med i når han via huvudmenyn Grupper. Och där finns det en grupp han senast anmälde sig till. Och när han går in på diskussioner så finns den diskussionen som jag som lärare startade. Och Bertil börjar diskutera. Så fort Canvas har skapat en grupp så skapas det samtidigt en hel arbetsyta med flera verktyg tillgänglig för studenterna. De kan skicka meddelanden inom gruppen, skapa sidor och arbeta med dem, se vilka som ingår i gruppen, själva skapa diskussioner, ladda upp filer, ha online-möten och arbeta online i dokument under samarbeten. Eftersom jag nu som lärare befinner mig i diskussioner och har skapat gruppdiskussioner så kan jag klicka på en grupp direkt för att komma till den gruppens diskussion. Det kan dock vara jättebra att veta hur man går till en grupps gruppyta. Det gör man under personer och sen klickar man på den gruppsammansättningen som man har skapat. Under de tre prickarna vid en grupp så kan man då besöka gruppens hemsida. Och då får man tillgång till samma gruppyta som en grupp har. Vilket innebär att man kan gå in och titta på deras meddelanden, eventuella sidor som de har skapat. Jag kan se vilka som ingår i gruppen. Och jag kan gå in och titta på de diskussioner som förs. Och jag kan också vara delaktig i diskussionerna om jag vill. Och om jag hittar något olämpligt som behöver raderas så gör jag det vid inläggets tre prickar. Och bekräfta. Jag kan enkelt byta grupp genom att gå upp här uppe vid, trycka på en annan grupp.